Vi ska kika på hur vi kan få en lysdiod att styras med hjälp av Arduinon. Och det allra enklaste vi kan göra, det är att ta en lysdiod. Så kan vi observera vilket är det längre benet här, och det kan jag se att det är det här benet. Om jag sticker ner den i digital utgång 13 som vi har här. Och så tar jag det korta benet i den bredvid som heter GND. Nu har jag faktiskt gjort den första allra enklaste inkopplingen av en komponent. Så det långa benet i 13 och det korta i GND. För just digital utgång 13 är lite speciellt. Där kan jag koppla på detta sättet, för där finns ett inbyggt motstånd. Ska jag använda de andra som är bredvid där, 12, 11 och så vidare. Då måste jag använda mig av en liten resistor. Ett litet motstånd. Annars så får lysdioden för mycket ström helt enkelt. Så detta är det allra enklaste. Nästa steg är att använda kopplingstecket som vi har bredvid här. Och då får jag ta mig ifrån en digital utgång. Jag väljer nummer 12. Och så sätter jag så att jag får till kopplingstecket någonstans. Och då menar jag någonstans på de som är här. Nu går strömmen dit. Nu vill jag få strömmen att gå vidare. Men nu ska den genom ett motstånd. Och då måste jag sätta ena benet på den här sidan av kopplingstecket. Och det andra benet här borta. Så jag tar mitt lilla motstånd. Sätter i det i samma rad. Jag hade nummer 13 där, så jag tar nummer 13 igen, är noga med det. Nu kan strömmen gå från 12 genom sladden, genom motståndet över dit. Och då ska jag ha det långa benet fortfarande till den digitala utgången. Så jag sätter i det långa benet där och det korta benet bredvid. Så nu sitter det långa benet på nummer 13 och det korta på nummer 15. Och det sista jag nu behöver göra, det är att få anslutning till Arduinos ground. Då får jag ta en svart sladd. Ta det andra benet, det kortare benet då. Sätta i den i samma rad som det korta benet. Och sen så ansluter jag till ground. Och jag har ground på olika ställen. Jag har en som är bredvid nummer 13 där, så det går bra att sätta den där till exempel. Så sammanfattningsvis har vi nu kopplat en röd sladd ifrån nummer 12 till kopplingstecket genom motståndet. Och sen fortsätter den genom lampans långa ben, över hit, till lampans korta ben, till den svarta sladden som ansluter tillbaka till ground. Och då har vi en sluten krets och vi kan styra lampan genom att slå på utgång 12. Skulle det inte funka så får du felsöka. Ett av de vanligaste felen är ju att man inte har satt lampan på rätt håll. Så lyft på den och titta. Det korta benet, det är den som ska fortsätta mot den svarta och mot ground. Så det är i många fall är det så att man har satt den på fel håll. Funkar det fortfarande inte? Kolla att benen på motståndet är helt nedtryckta. Är de inte nedtryckta så kommer de inte i kontakt med metallen här i botten på kopplingstecket. Funkar det fortfarande inte? Kolla alla andra sladdar. Digital utgångs... De sladdarna sitter här, tryck ner dem ordentligt och så vidare. Skulle det fortfarande inte funka? Så kan det ju vara lysdioden som är trasig också såklart. Då kan du testa med en annan lysdiod och så vidare. Så man får bli bra på att felsöka helt enkelt.